Jag ska beräkna den okända vinkeln V och eftersom att jag vet alla tre sidor så kan jag välja antingen sinus, cosinus eller tangens. Jag tycker om att räkna med cosinus och därför väljer jag det. Så jag tar cosinus för vinkeln V är lika med närliggande katet 68 genom hypotenusan 85. Så jag får att V är detsamma som cos invers 68 genom 85. Sådär. Så vinkeln V är ungefär lika med. Och så får vi räkna. Sådär. 36,8. Det blir 37 grader. Eftersom att jag ska avrunda det här till hela grader så måste jag avrunda uppåt i det här fallet. Så 37 grader.